Men är inte klimatförändringen det största hotet ändå? Det är mycket fokus på klimatförändringar i debatten och de är viktiga. Men för rödlistade arter har de hittills inte bedömts vara den viktigaste i jämförelse med förändrad markanvändning. Och eftersom klimatförändringarna är komplexa och inte enbart innebär till exempel förhöjda temperaturer utan även förändrat nederbörd, flera extrema väderhändelser och drabbar olika delar av landet på olika sätt, är det svårt att bedöma deras effekter på enskilda arter. Påverkan av klimatförändringar syns i rödlistan framförallt när det gäller fjällarter vars livsutrymme minskar. Men effekten av klimatförändringen kommer säkert lyftas fram mer i kommande rödlistor.